Jimmy. Ja, Jimmys rätt. Den första rätten här i hans årets kockfinal 2016. Vi har noribakad helleflundra och sojagratinerad kungskrabba. Och här får vi då den här lilla krabbanrättningen. Och det är då i skalet som den är... Ja. Sen har vi ett litet riv med persilja, mandel och krabba. Återigen, det har ju varit fryst, det här lilla ego. Ja, det är intressant om man får... Om man, det här har varit fryst och rivet och sen kan man ju smeta ut det lite gott så att man får med den smaken. Och sen ligger noribladet under och det är det som är lite intressant hur det är. Vad ni smaksätter. Väldigt gott riv måste jag säga. Det är en väldigt mild och fin smak. Mm. Här är krabbköttet. Och det krabbköttet är vänt. Först gör han en majonnäs, sen vänder han i vispat smör i den majonnäsen och sen vänder han ner krabbköttet som är hackat liksom och så bränner han av det precis innan. Fräscht och bra. Riktigt kraftig smak. Klassisk vitvinsås till. Han har varit väldigt smart där eftersom han har tillsatt kraft i den rätten så att helleflundran ändå klarar det. Helleflundran i sig är ju mild men tillsammans med norin och såsen här så... Väldigt god klassisk sås. Jag fick också en sån déjà vu från... Ja, det är häftigt att kombinera det gamla med det nya smaksättningar. Det är det som är det nya svarta, vet du. Sen har vi en broccolikräm som är med gröna alger, som heter grön ulva. Jättegott.